Kul att vara här. Hoppas att vi blir förstådda också med vår knackiga norska. Jag heter Bo-Göran. Nej, det ska jag nog inte. Jag bara tror att jag kan. Bo-Göran Bodin heter jag i alla fall. Du heter? Daniel Öhman heter jag. Vi jobbar på Sveriges Radio som är public service nyheterna på radion. Vi har ju liksom uppdelat i två olika bolag i Sverige så att vi jobbar på public service radio. Och vi ska snacka om en historia som vi har levt med i ett och ett halvt år eller någonting. Ungefär, och det är en snabb sammanfattning här som vi ska börja med på en dryg minut. Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI, håller i största hemlighet på att hjälpa Saudiarabien med att bygga en avancerad vapenfabrik. Det visar en stor mängd sekretessbelagda handlingar som Ekot tagit del av. Och här är Lunchekot. Starka reaktioner på Ekots avslöjande att Sverige hjälper Saudiarabien att bygga vapenfabrik. För att lösa problemet bildade FOI ett bulvanföretag, helt enkelt. Men det här var inte första gången Andreas Ekman Duse var med på möten som enligt honom själv inte får inträffa. Vilken skrivelse är det du talar om? Jag har släppt de där frågorna och jag menar verkligen släppt. Ja, men alltså, hör du inte vad jag säger? I sak är väldigt mycket av de uppgifter som nu förekommer felaktiga. Minst två av vapnen har använts av regimen i Bahrain för att slå ner demonstrationer. Med våra källor så stod FOI för hela startkapitalet, men för att dölja det lånade man pengar kontant från den militära underrättelsetjänsten. Tiden sätter sina spår att jag kände att jag tappat energi och glädje. Precis den energi och glädje som krävs för att utföra just det här jobbet. De senaste veckornas medieuppmärksamhet blev för mig droppen som urholkade stenen, om uttrycket tillåts. Det var en lite svårt att hänga med kanske, men vi ska gå igenom det här i lugn och ro. Det handlar alltså om hur Sverige hjälpte diktaturen i Saudiarabien med att planeringen av att bygget av en avancerad vapenfabrik. Det blev otroligt mycket större det här än vi någonsin hade kunnat tro. Det på de två månaderna, första månaderna, så var det 5400 artiklar i svensk press. Och sen var det kontinuerligt i internationell media också under hela den tiden. Planerna stoppades till slut. Efter något år så kom de på att de kanske inte ska hjälpa Saudiarabien med det här bygget. Jag tror inte saudierna tyckte det var så kul heller att vi skulle fortsätta med det, för de ville att allt skulle vara hemligt och det var inte så hemligt längre. Försvarsministern avgick efter, hur var det, 3 veckor kanske. Och sen har vi fått en massa priser för det här också, står det där. Men vad vi egentligen tänkte prata om nu är att vad som hände framförallt under den första veckan när vi publicerade, som ju för oss blev otroligt lärorikt. Jag tror att vi hade varit med om små delar av de här sakerna förut, men nu blev allt så otroligt mycket större och allting adderades på varandra också. Vi har jobbat i en sån här grävgrupp på radion nu i snart 10 år tror jag att jag har varit i alla fall. Och vi har ju gjort olika granskningar som har fått genomslag, men inte alls som har varit i närheten av det här. Så att det är egentligen det vi ska prata om under den här stunden nu, vad som hände under de första dagarna och hur makten, framförallt svenska regeringen och myndigheterna, bemötte oss och vilka olika tricks de använde sig av. Så att vi ska följa vår publicering den här veckan egentligen. Och första kvällen satt du och twittrade. Ja, jag hade precis fått ett Twitterkonto. Jag var lite sent ute. Och nu tänkte jag, och hade frågat BG som hade hållit på lite längre där vad en hashtag var, så det visste jag. Så började vi här på kvällen innan, testade lite grann. Höstens många hemliga möten gav till slut resultat. Det gick inte någon vidare där, så testade jag en gång till. Imorgon avslöjar jag Göran Bodin något som regeringen och svenska myndigheter hållit hemligt i flera år. Och då så tog det fart så här. Då ångrade jag nästan att jag skickat ut det här. Det kom massa mejl i mejlkorgen och så här från andra tidningar som undrar vad vi hade, vad som skulle hända liksom. Och jag tänkte, shit, de kommer bli så besvikna. Det var ju helt galna rykten där liksom på Twitter och på nätet vad vi skulle avslöja. Det var liksom, jag vet inte, Kennedys mördare kändes det som att det var ungefär liksom, men ja. Men när det blev tisdag morgon så publicerade vi, då hade vi gett materialet till en stor avis och till nyheterna på Sveriges Television, så att vi hade gett materialet vidare också så att de skulle sprida det, så att vi skulle få
stort genomslag och mycket cred för det. Och vi kan lyssna lite grann på det första morgoninslaget här också. Så tror jag att ni hänger med vad det handlar om också. Ja, det finns alltså långtgående planer på att Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI, i största hemlighet ska hjälpa Saudiarabien att bygga en avancerad vapenfabrik. Projektet som startade redan 2007 kallas internt på FOI och regeringskansliet för CIMUM. Det visar en stor mängd sekretessbelagda handlingar som Ekot tagit del av. Saudiarabien pekas av människorättsorganisationer ut som en av världens strängaste diktaturer som frekvent bryter mot de mänskliga rättigheterna. Ändå har Sverige sedan några år tillbaka ett militärt samarbete med landet som resulterat i flera vapenaffärer. Det är känt. Men vad som däremot inte är känt är att Sverige genom myndigheten FOI dessutom hjälper regimen i Saudiarabien att bygga upp en egen vapenindustri. Första steget är en missilfabrik i öknen, den första i sitt slag i landet. Fabriken har ännu inte börjat byggas, men planeringen har alltså pågått sedan 2007. Och att en myndighet som FOI är inblandad i planeringen av en vapenfabrik i en diktaturstat som Saudiarabien är ju unikt. I interna regeringsdokument står att projektet tänjer gränserna för vad som är möjligt för en svensk myndighet. Projekt CIMUM, som det kallas, är hemligt. Så hemligt att FOIs generaldirektör Jan-Olof Lind inte vill kännas vid att det finns. Vi har idag inget avtalsbundet projekt med det landet. Så jag har ingen kommentar till eftersom vi inte har något projekt med dem. Har ni haft något projekt som har hetat CIMUM-projektet med Saudiarabien? Svaret är nej. Är det sant? Ja, men alltså, hör du inte vad jag säger? Men med hjälp av ett stort antal hemligstämplade dokument som vi har tillgång till vet vi att FOIs experter rest till Saudiarabien för att studera markförhållanden där fabriken ska ligga. Redan 2008 lämnade FOI över en första rapport till en saudisk kurir med tecknamn Ingenjören. I den beskrivs i detalj hur saudierna ska gå tillväga för att bygga fabriken samt vilka företag som kan leverera produkterna. Enligt dokumenten handlar det om en mångmiljardaffär. En anläggning bestående av uppåt 35 byggnader. Och Jan-Erik Lövgren, vice generaldirektör på ISP, Inspektionen för strategiska produkter, den myndighet som beviljar tillstånd för vapenexport. Han bekräftar för Ekot att FOI fortfarande är involverad i planerna på att bygga fabriken. Jag uppfattar att det pågår någon form av dialog med saudierna. Ja, det fortsätter så där en stund innan. Vi publicerade det här på morgonen då och det funkade den här inställningen till SVT så vi skulle gå över till morgonsoffan där och prata. Funkade inte riktigt lika bra med Aftonbladet, de körde en liten tarm så här. Men vi gick över till morgonsoffan, satt där och pratade, det hade varit med i P1 morgon också innan. Till saken hör att vi hade sökt utrikesminister Carl Bildt under flera dagar. Både vi och samhällsprogrammet Studio 1 på eftermiddagen hade sökt honom. Han kunde absolut inte vara med. Han skulle vara i Arktis någonstans. Så kom vi ut från den här morgonen. Vi hade väl sökt egentligen alla ministrar, försvarsministern och handelsministern som ansvar för vapenexport. Det var ingen som kunde vara med överhuvudtaget. Och så kommer vi ut från den där intervjun i morgonsoffan och ser bara jättemånga meddelanden på telefonen. Varav ett är att Carl Bildt plötsligt har ringt in sig själv och ska vara med i P1 morgon med en helt oförberedd programledare. Och till saken hör jag att, jag vet inte om ni känner till Carl Bildt, men han är ju Sverige bland den som alla journalister har någon slags fixering vid, för att den är så otroligt svår att intervjua och kör väldigt mycket olika tricks och kan liksom prata sönder en intervju totalt. Även om han har fel så lyckas han ofta med det där. Så att vi var ju, jag vet inte, vi var ju inte oroliga att vi hade fel, men att redan där på morgonen ska han sätta igång nu med en programledare som sitter och sänder hela morgonen, inte har en chans att sätta sig in i materialet överhuvudtaget. Det här kan bli en riktig katastrof, kändes det som. Mm. Så vi springer tillbaka till redaktionen och pratar med dem där. Det här, vi måste ändra upplägget på något sätt. Jag kommer inte ihåg exakt hur vi gjorde, men på något sätt så lyckades vi förmå
Carl Bildt att acceptera att bli intervjuad lite senare. Jag vet inte om vi talade om att det var vi som skulle göra den eller inte. Men i alla fall så fick vi göra den, inte i direktsändning. Vi sköt upp 20 minuter ja. Tror jag, något sånt där. Så vi kastade oss in i studion och gör den här intervjun. Ska vi lyssna lite? Vi kan lyssna lite grann. Och för att man ska förstå den här så det han hela tiden pratar om ett avtal. Det är alltså den förra regeringen, den socialdemokratiska regeringen som tecknade ett slags samförståndsavtal med Saudiarabien. Så det är det han pratar om hela tiden. Så det är den budskapet han vill ha fram. Han är inte så sugen på att svara på våra frågor utan han vill bara skylla på den förra regeringen. Vi kan lyssna lite grann hur det lät. Där är han också. Ska vi hjälpa dem att bygga den här fabriken? Ja, alltså den socialdemokratiska regeringen ingick ett avtal som, jag citerar igen, om underhåll, utveckling och rekonstruktion av vapensystem, utrustning och reservdelar, slutcitat. Det ingick man 2005 och det prövade vi och fann att lagt kort ligger. Har Sveriges regering ingått ett avtal så står vi fast vid detta avtal. Men kan du inte svara på frågan istället? Jo, men det är kanske inte det politiskt viktiga. Det politiska viktiga är att avtalet finns. Det tar regeringen ansvar för. Detaljerna är genomförandet av detta för andra prövar. Men nu svarar ju inte du på min fråga. Jag undrar om vad du tycker. Ska vi hjälpa dem att bygga den här fabriken? Ja, men jag svarar på avtalet. Jag frågar om du tycker att vi ska hjälpa dem att bygga den här vapenfabriken. Jag har ingen kunskap om vilken fabrik du talar om. Ja, nej, men det är... När det gäller Carl Bildt så måste man liksom bestämma sig. När han börjar på det där sättet, då är det liksom, då vet man, vi kommer inte få ut någon information i den här intervjun. Så då blir det lite som en boxningsmatch. Man sitter där och markerar inför varandra. Vi gjorde i alla fall, vi hann in i sända ut en bit av det här i morgonekot och så tänkte jag att nu är det väldigt viktigt för oss att vara öppna här. För att nu regeringen vill hålla allt hemligt, vi ska vara öppna. Så vi vill ha ut hela intervjun som var ganska kackig, inte så himla bra, i sin helhet på nätet. Och det roliga var att det var någon som tyckte att den var rolig att lyssna på. Så det var en tidning som skrev ut den ordagrant. Och sen fick den ett nytt liv på YouTube, den här intervjun. För det var någon som satt och, ja, det var någon som räknade hur många gånger han hade sagt ordet avtal. Vad var det? 83 eller 87 gånger. 87 gånger. Mindre än 20 minuter. Och så började de klippa ihop olika versioner på YouTube. Det är inte vi som samarbetsavtal som slöts 2005. Ramavtal, avtalet 2005. Ett samarbetsavtal från 2005. 2005. Det här avtalet. 2005 inget avtal, men så avtal med ett riktigt land, det är avtalet. Och det här avtalet 2005, det är avtalet. Ingått ett avtal, som avtalspart. Avtalet var ingick 2005. Och det avtalet, det är ju avtal som har att läsa avtalet själv. Avtalet, det är det avtalet. Vi kanske ska lyssna på alla 83. Jag känner till det här avtalet. Men det där var någonting som vi hade tänkt en del innan, men kanske ändå inte planerat så himla mycket. Men att vi... När vi gjorde intervjuer innan, vi fick inte träffa några ministrar innan vi publicerade, utan lägre tjänstemän och statssekreterare och viceministrar och så. Men att vi märkte att de dementerade ju de här uppgifterna stenhårt som vi hade. Vi hörde den här gubben som ljög om det i nyhetsinslaget innan. Så att vi insåg att vi måste publicera så mycket material så att folk tror på oss, helt enkelt. Så vi publicerade hemliga dokument. Vi började lägga ut hela råintervjuer för att folk skulle kunna lyssna och bilda sig sin egen uppfattning. Och jag tror att för min del var det lite grann att tidigare, särskilt när jag började på radion, att ska folk höra mina dåliga frågor och det här kommer bli jättepinsamt. Men jag tror att liksom lyssnarna fixar det där. Lyssnar de igenom de där 19 minuterna med Carl Bildt så förstår de att det är vi som ändå har ett ärligt uppsåt och försöker få svar på frågan. Han försöker hitta en 15 sekunder som ska in i nyhetssändningarna bara. Mm. Just det. Sen på då lite senare under dagen så kunde vi fortsätta. Vi gjorde en längre reportage än på en halvtimme sen som gick senare på kvällen. Och där ingår det också en detalj här att för att dölja den här vapenaffären eller den här vapenfabriken att man höll på med det så bildade de på myndigheten där ett bulvanbolag. Fattar ni vad bulvan? Dummy Corporation. Så de alltså, myndigheten satte upp ett bolag som egentligen var finansierat utav myndigheten men som på pappret såg ut att det var ett helt frikopplat bolag så att man skulle inte kunna se att det var myndigheten som var ansvarig helt enkelt. De skulle gömma sig bakom det här brevlådeföretaget eller vad man ska säga.
Och när vi publicerade den här, då frångick vi egentligen en strategi som vi har liksom jobbat med under flera år. För från början så liksom körde vi nya grejer. Vi har egentligen tre stora sändningar per dag. Att vi körde nya vinklar och nya nyheter, liksom morgon, lunch och kväll. Så där. Och lyssnarna blev helt förvirrade. Vi kände oss jätteduktiga. Åtminstone gjorde jag det. Kolla hur många grejer jag har gjort. Så men att vi försökte renodla det där, att en historia per dag. Men här så gick vi från det här ändå, för att det gick inte att hålla sär. Så vi berättade om det här företaget som i hemlighet var finansierat med skattepengar och helt mot alla regler. Det hade vi med i lunchekot. Och vi kan väl lyssna på en bit utav det också. Eller? Och FOIs nuvarande generaldirektör Jan-Olof Lind vill inte kännas vid något företag med koppling till FOI. Nej, FOI har inga bolag. Men har det tidigare funnits bolag som har en tydlig koppling till FOI? Alltså, där kan jag bara uttala mig för den period som jag har varit här. Och jag tror med viss säkerhet att jag kan uttala mig längre tillbaka i tiden också, att det har inte funnits några bolag under FOI. Finns det bolag som benämns FOI Company? Nej, det gör det inte. Men finns det bolag som har en tydlig koppling till FOI som myndighet? Nej, det finns inga sådana bolag. Är du säker på det? Ja. Det finns bevis på att FOIs generaldirektör Jan-Olof Lind, trots att han hävdar motsatsen, mycket väl känner till att det bildats ett företag med koppling till FOI. I en hemställan till regeringen våren 2009 skrev han: det övergripande projektet kommer ledas av ett svenskt företag, SSTI. FOI är tänkt att agera som konsult och stöd för projektets utförande. I en annan skrivelse från FOI till regeringen står det: SSTI är ett fristående privatägt svenskt företag, men det har genom flera personer en koppling till FOI. Men enligt Jan-Olof Lind har det ju inte funnits något sådant företag med koppling till FOI. Ni ska alltså, enligt den här handlingen som du har skickat in till regeringen, så ska ni faktiskt vara konsult till det här bolaget som ni i ett annat dokument beskriver som ett företag som genom flera personer har en koppling till FOI. Kan jag få ta del av handlingen? Jag skulle gärna vilja få återkomma till den här skrivelsen som ni hävdar då, som visar. För att om det nu, liksom jag måste se om det föreligger sekretess i det här, och då kan inte jag uttala mig om det. Kände du till att den här medarbetaren hade bildat det här bolaget? Jag har ingen kommentar till det. För att? Nej, men jag har ingen kommentar till det. Nu har jag inga mer kommentarer till det här. Jag måste tyvärr byta. Så. Mm. Tack. Good. Det är alltid roligt när de ska försöka avsluta intervjun i en sån här trevlig anda ändå. Så här. De sitter och svettas och är jättepressade och sen bara: jaha, nu är det slut. Ja, good. Det är han förresten. Det här är han som har bildat det här bulvanbolaget. Ja. Sen försökte vi under dagen här söka med hjälp av kollegor. Det var jättebra hjälp här från andra kollegor på radion och sådär. Så vi fick tag på i princip alla viktiga aktörer. Där statsministern var ute och uttalade sig, folkpartiledaren, där är Carl Bildt igen, han var ju med. Hela oppositionen hade varit ute och pratat. Men det var en person som vi inte hade fått tag på. Den vi hade sökt under flera veckor som vi helst av allt ville prata med, det var ju försvarsministern Sten Tolgfors. Men han gick inte att få tag på. Alla andra viktiga personer var med i media då, men Sten Tolgfors höll sig undan. Och helt plötsligt så kom det ett meddelande på hans blogg där han då säger att FOI inte har något samarbete med det här utpekade bolaget. Det är inte Julian Assange, det är många som tror. Och sen började han ge intervjuer för andra medier också. Vi fick inga intervjuer med honom. Han var med i stora nyhetsbyrån TT, Sveriges Television och andra. Och han sa det här, och jag tror att många uppfattar det här som en dementi också. Sen skulle vi chatta där på eftermiddagen med lyssnarna. Och då fick vi en lapp. Ja, men han skulle ju ställa upp för oss, trodde vi.
Ja, eller för en kollega. Ja, för en kollega. Vi hade ju sökt honom, men då helt plötsligt var det en kollega, en politikreporter som fick en lapp att han skulle höra av sig till hans presssekreterare, så skulle nog Sten kunna ordna med en intervju ändå. Och som tur var så lämnade den här kollegan vidare här till oss så att vi skulle få den här intervjun. Och det var, jag tror klockan var 4 eller någonting då, då har vi nästan alla våra stora sändningar framför oss där på eftermiddagen. Det här aktualitetsprogrammet som ju ägnade hela sändningstiden åt det här, 1,5 timme. Man hade kunnat haft med honom i direktsändning där och så också. Men för de programledarna var dessutom pålästa och hade sökt honom länge också. Men tiden gick och till slut var klockan efter alla sändningar och då ringde han upp äntligen, ja, och gav en kort intervju. Vad känner du till om bolaget SSTI? Det jag känner till och det som jag redovisat idag är att FOI uppger till Försvarsdepartementet att det inte är ett företag man har ett samarbete med. Gäller det idag eller gäller det tidigare också? Vi har ställt frågan idag. Men är det situationen idag du beskriver då? Ja, men jag svarar på frågan nu. Och vi har ställt frågan till FOI och fått svar att det inte är ett företag de har ett samarbete med. Har de haft ett samarbete med företag? Kan jag inte kommentera, det är en ren myndighetsfråga. Ja, men du verkar ju ändå vara intresserad av att ge en bild av det här bolaget. Nej, men jag har inte volonterat ge en bild av det bolaget. Jag har sagt att vi idag ställt frågan till FOI, är det ett företag de har ett samarbete med, och departementet har fått svaret att det har de inte. Men det är alltså läget idag. Vi har också beskrivit att man inte har ett samarbete med företag. Men har man haft ett samarbete med företag tidigare? Jag kan inte kommentera. Ja, nu börjar vi... Man börjar ana lite en taktik här från deras sida. De går ut, de väljer medier som de vill vara med i, försöker vara med hos reportrar som inte är inlästa. De ringer tillbaks efter våra sändningar så att det inte ska finnas någonstans att ta ut det. De slår inte ner på några felaktigheter direkt, men de låtsas som att vi har sagt saker som vi inte har sagt. Och det här säger dementier som i stort sett alla utan vi som är väldigt inlästa upplever. Alltså, vi ser att han dementerar inte våra uppgifter, men alla andra upplever nog att han gör det. Och det här blir ju ännu tydligare nästa dag, för då har vi planerat att ta en liten ut. Vi har flera dagar planerat det här, men den här dagen har vi bestämt oss att vi ska berätta om myndigheten, en annan myndighet som ger tillstånd, ISP heter den, som ger tillstånd för svenska företag att sälja vapen utomlands, att de har suttit på krogen med vapenindustrin och sådär. Det är en bra story som får gott genomslag. Men det som händer då är att regeringen tror nu har de inte något mer. Nu kan vi krossa dem. Jag kommer ihåg att det blev väldigt tydligt. Jag kom ut på eftermiddagen på desken där alla vaktcheferna sitter för olika sändningar, och då började det pratas om och sådär. Man kände att nu börjar det hända någonting. För då har de gått ut med en debattartikel, Sten Tolgfors och handelsministern. Och egentligen dementerar massor av uppgifter som vi har sagt. Åtminstone upplever folk det som att man har dementerat våra uppgifter. I sak så hittar de egentligen på en massa uppgifter som vi har sagt som man dementerar. Men det är ju väldigt svårt för folk att uppfatta det här. Mm. Och vi reagerar ju väldigt olika på det här, jag och BG. För att jag läser den här artikeln som... Åh, vad skönt! Vad är det enda de hade att komma med? De kan inte hitta ett enda fel i hela vårt liksom, 30-minuters reportage. Vad lugnt, det här kan vi bara strunta i. Och BG är bara så här... Vad håller de på med? Det här, allting är förstört. Nu kommer vi liksom inte... Nu har vi inga nyheter längre. Liksom. Det var ju du som hade rätt. Och samma sak händer här. Då kommer en ny politikreporter med en ny lapp. Att nu skulle Sten vilja berätta lite mer om det som står i den här debattartikeln. Och det kan ni få med redan i 4:45 om en dryg halvtimme. Så där. Och även den här reporten lämnar lappen vidare till oss. Och så vi ringer tillbaka så är det bara dött. Det går liksom... Går inte att få tag på dem. Sen fortsätter det ju. Sen händer det saker där på kvällen också. Då, att det här, den här FOI-chefen, han som vi hörde satt och ljög, han är med i Sveriges Television då, i ett inslag som man också upplever som väldigt kraftfulla dementier. Egentligen så bekräftar han här för första gången att det har funnits ett bulvanföretag. Men den reporten som gör det här inslaget vinklar det på ett helt annat sätt. Ja, men, och nu känner man att nu är det på gång där som... händer ibland att man spelar ut kollegor på andra redaktioner mot varandra. Att man, för just här, att det här väljer de, och så väljer ju betet. Här, vi har en kraftfull dementi. När egentligen stora nyheten är, han som igår sa att han inte kände till det här, bekräftar det nu.
Men de väljer, det är roligare att slå på den andra redaktionen och säga att ja, det var nog inte någonting ordentligt. De FOI-chefen hade talar ut. Han talar efter ut. En dag talar han ut. Så han talar ju sten ut i... Sen så det här är Aktuellt som är det stora nyhetsmagasinet på kvällen. Och det som är lustigt då, samtidigt som vi sitter där och ringer som galningar och får någon slags hjärnblödning till den här presssekreteraren vars telefon är helt död. Han helt plötsligt svarar telefonen klockan är 8:30 eller något sånt där. Bara, nej, men Sten gör inte mer media idag. Så då vet vi att han är inbokad till Aktuellt på kvällen och han är inbokad till TV4 också. Så att vi bara, men det här är ju helt orimligt, vi måste ju få en intervju. Bara, nej, tyvärr, det går inte. Så då står han där i Aktuellt och snackar om... Sverige har inte byggt någon fabrik. Sverige bygger inte någon fabrik och Sverige kommer inte att bygga någon fabrik. Har vi erbjudit oss att hjälpa till att bygga en fabrik för just det ändamålet? Nej, alltså det finns inget projektavtal. Ett MOU är ju ett övergripande avtal som skulle fordra att det finns projektavtal slutna mellan två länder för att kunna göra såna saker. Så att i sak så är de här uppgifterna ändå korrekta att Sverige har erbjudit en hjälp av det här slaget till Saudiarabien, även om det inte blev ett avtal. I sak är väldigt mycket av de uppgifter som nu förekommer felaktiga. Men du är ganska lugn den här kvällen ändå. Ja, men jag är, eller jag säger att det är det i alla fall. Men du vet att vi sitter med något. Ja, för vi har ju då som tur var, jag vet inte om det var riktigt planerat, men vi hade liksom en tredje dags publicering, så har vi ytterligare ett dokument som visar i detalj hur alla riksdagspartier har känt till det här samarbetet. De beskriver i detalj hur projektet ska gå till och det har vi spart. Och nu när vi känner att nu måste vi liksom gå till motattack här, och i normala fall så fanns så mycket nyheter i det här dokumentet så vi skulle egentligen ha spart på det i flera dagar och portionerat ut det. Det här var ju ett sånt här toppdokument som handlar om rikets säkerhet, säger man egentligen, är det ju bara vapenexport, men det innehåller jättemycket nyheter om tidigare affärer som Sverige har gjort med Saudiarabien och andra länder i regionen. Men nu känner vi att vi måste visa att vi är öppna, så vi lägger ut hela det här dokumentet och kan bara göra nyheter på en del och tänker att men det får bli så att andra redaktioner kan sätta sig och leta i det här dokumentet och hitta egna nyheter. Vi gav flera redaktioner redan då på kvällen också för att få ut hela den här liksom, vår motspinn egentligen. Ja, för man börjar känna att det här är en kamp om agendan. Och det här funkade ju extremt bra, för den här dagen så känner man att nu vänder det, nu är det ingen som tror på dem längre. Nu ser de att de håller på vilseleder och ljuger från regeringens och myndigheternas sida. Och det är väl sen på kvällen, sen du åkte ner till... Ja, men bara om man ska förklara lite mer så är det väl också, folk blir ju debattörer och andra blir ju galna. Den här debattartikeln som vi var så oroliga för, nu är ju folk mer förbannade på nästan att de ljuger än att de ska bygga den här vapenfabriken. Så att helt plötsligt så börjar det hota ministrarna på ett helt annat sätt än vad vi har gjort själva, utan det är säkert likadant här som hemma hos oss, att det som verkligen är farligt för en minister det är att bli påkommen och ljuga och sådana saker. Så att nu börjar historien att liksom växa och dra åt andra håll, och vi känner att vi inte riktigt heller har koll på allting som händer. Nej. Just det. För då, och du åker ner och ska vara med på debatt i Göteborg tror jag, och jag är hemma ensam med barnen den här morgonen tror jag, så ringer det klockan 4 på morgonen så här från P1 Morgon som är vårt morgonprogram där. Hej, har du läst Svenska Dagbladet? Ja, inte riktigt än liksom. Ja, men det kommer nya uppgifter här och ja, så jag sätter på mig morgonrock och går ut till en sändarbil och liksom... Men de har inte kommit hem, du har inte ens fått tidningen då? Nej. De faxar den till telefonen så får jag läsa den och så berättar jag om det här. Och sen kommer jag in till jobbet sen på morgonen. Men du måste, för att jag har alltid sett det här att du går ner i den sändarbilen i underbyxor och sitter där och är med liksom. Jag tror jag fick på mig ett par jeans kanske. Men sen på morgonen när jag kommer till jobbet, då är det en sån här nästan elektrisk stämning i korridoren. Alla står liksom så här ute i korridoren istället för inne på sina rum och har massa frågor. Och plötsligt är det såna här saker som vi tycker att vi har gjort klart redan, vilka som kände till det och sådär. Nu vill alla veta exakt vilka personer. Kände statsministern till det? Kände den och den till det? Och då upptäcker vi att vi har tillgång till ett dokument där man kan se vilket regeringssammanträde de tog ett beslut om det här. Så då testar vi. Ja, men jag ringer in till regeringskansliet och ser vem som var med på det här mötet.
man och vilka statsråd som var med på det här regeringssammanträdet när det här beslutet togs. Mm. Det är liksom det jag kan se. Ja, men det är perfekt. Och då var Fredrik Reinfeldt var med, då var ordförande. Mm. Han brukar vara. Odell. Mm. Leijonborg. Mm. Larsson. Karlgren. Mm. Hägglund. Karlsson. Borg. Malmström. Saboni. Billström. Tolgfors och Björling. Det var hela regeringen i princip som tydligen var med då. När jag kommer upp i korridoren från att ha suttit på tåget helt off och egentligen inte alls har koll på vad som har hänt. Man kommer in på jobbet där det kommer till politikredaktionen. Man bara liksom, det är någon doft i korridoren. Egentligen tror jag det luktar gammal gubbsvett eller något sånt där. Men liksom det är otroligt elektrisk stämning. Det står alltså chefer utanför den här holken där Daniel gör telefonintervjun. Och det har hänt någonting då, och samtidigt så har de sagt från regeringens sida att Sten Tolgfors ska ha en presskonferens och han ska inte avgå, utan nu ska han berätta om hur det egentligen ligger till, och han har avhemliga dokument och nu jävlar. Jag kommer ut från den där intervjuholken och så berättar vad de sa, så kommer inrikeschefen kommer fram till mig så här, vanligtvis väldigt sansad och korrekt. Han säger så här: Daniel, nu är det allvar. Ja, vi ska ner till, men det är i alla fall presskonferens nu, och nu blir man ju igen så här lite orolig, vad är det som ska hända? Egentligen är vi väl inte oroliga för att vi ska ha fel, men för att de på något sätt ska presentera det på ett sätt som gör att alla andra upplever att vi har fel. Vi har ju väldigt mycket hemliga dokument, men vi har ju inte alla papper, så att vi vet ju inte vad det är för papper. Ska han nu pynta upp och säga så här ligger egentligen till, de där dårarna har haft fel hela tiden. Så att jag är ju supernervös. Vi ska sitta och käka. De har beställt fram någon stor taxi som ska åka ner. Hur många som helst och sitter och äter. Jag sitter med någon liten morot och bara kan knappt äta. Känns som att du bara sitter och äter och svettas. Det är så olika hantering av stress. Jag måste bara kasta in mig mat. Vi åker i alla fall ner till den här presskonferensen. Och han börjar liksom hålla en sån här filibuster-föreläsning och så bara kör. Och vi direkt sänder den här i massor av kanaler. Han kör så här powerpoints på powerpoints, liksom fler än vad vi har, och bara snackar om hur myndigheter är uppbyggt och ja. Ja, och alla tycker att det har jättesvårt, men vi blir mer och mer uppspelta för att vi upptäcker att han bekräftar ju här steg för steg princip allt vi har sagt. Förutom att han försöker lägga ansvaret på FOI, på den här myndigheten istället. Och det blir väldigt tydligt sen när vi ska försöka ställa frågor att de inte vill ha frågor om det. Hur är det egentligen? Ska FOI få teckna ett projektavtal där FOI ska vara konsult vid en anläggning där man tillverkar stridsdelar? Kommer de att få teckna ett sånt avtal? Projektavtal? De här frågorna har rört sig över tid. Kommer de att få teckna det avtalet eller inte? Jag vet inte ens att de skulle vilja göra det. Jag har ingen sån indikation just nu. Jag har fortfarande inget svar. Nej, men det är det svar du får. Men är det rimligt? Jag måste bara fråga. Alltså, nej. Jo, men det är en följdfråga här. För att, ja, men jag skulle vilja fråga den. Produkten om man renoverar en missil, det blir en färdig missil. Vad är skillnaden då på det? Jag tror inte ens du. Men vad gör att vi tar? Varför gör att vi ställer den frågan här? Det är ju frågan som jag inte vill svara på, eller vad? Ja, men vad är det som gör att han inte kan svara på det? Ja, det var en kaotisk presskonferens på slutet där, kan man säga. Vi blev lovade enskilda intervjuer som vi inte fick sen också. Men ja, det här är första veckan. Det har gått en vecka. Det känns som att det har gått ett halvår. Den här. Men vi startar om liksom, och vi har kommit med flera nyheter under de kommande veckorna. Före detta FOI-chefer går ut och säger att han skyller ifrån sig, att de visst har känt till allting. Politikerna i ett kontrollråd kände till det här, fått information om bulvanföretaget. Och sen att FOI själva misstänker brott. Och sen den här biten med det här bulvanföretaget, eller Dummy Corporation. Kan vi visa att MUST, som är den hemligaste delen av den militära underrättelsetjänsten, det är de som har betalt hela det här bulvanföretaget. Och pengarna levererades i en sån här plastpåse.
500 kronors sedlar, en kvarts miljon i 500 kronors sedlar, konkade man till FOI i den påsen. Det roliga är att vi fick en beskrivning av hur den här påsen såg ut, att det skulle vara en gul påse med en rosa gris på. Och det berättade vi om i radio. Och efter kanske några veckor så fick vi ett mejl från en lyssnare som hade identifierat den här påsen. Det måste vara den här påsen. Den kommer från en lågpriskedja på Island. Och skickade den här påsen till oss. Och så kunde vi liksom identifiera den. Så att nu vet vi hur den ser ut. Du har haft med den som maskot på alla prisutdelningar. Ja. Men den här historien publicerade vi då. Och det här liksom, historien fick ju en helt ny, liksom, blev mycket större igen och växte från att liksom varit lite avslumrande, när vi kunde då visa att det handlar inte bara om en myndighet som varit inblandad i det här olagligt bildade bulvanföretaget, utan även den hemligaste delen utav underrättelsetjänsten har liksom sprungit med pengar för att starta det här. Och två dagar efter det så kom meddelandet att Tolgfors avgår. Tiden sätter sina spår, att jag kände att jag tappat energi och glädje. Precis den energi och glädje som krävs för att utföra just det här jobbet. De senaste veckornas medieuppmärksamhet blev för mig droppen som urholkade stenen, om uttrycket tillåts. Både för mig och min familj. Mediedrev är ingenting en fyraåring förstår, men han ser hur mamma och pappa mår. Om jag får ta en annan liknelse. När tvååringen slutar peka på tv när pappa är med och istället stänger av för att förstå att det innebär trubbel, då inser man att det har konsekvenser för den egna familjen och det egna livet. Jag vet inte med er, ni som har haft tvååringar eller har tvååringar hemma, brukar de titta på nyheterna tillsammans med er och hämta fjärrkontrollen när det börjar bli lite trubbel? Jag kanske har väldigt smarta barn, Sten Tolgfors. Det var inget mediedrev heller. Det var inga reportrar som sprang i några buskar. Det var inga som sökte hans familj. Det här är återigen bara ett försök in i det sista att liksom försöka framställa saker som de inte är till sin egen fördel. Så sent som kvällen innan han avgick så var det massor av bråk där de har liksom hittat på olika saker som vi skulle ha sagt och satt och tjafsade med hans presssekreterare. Och så. Det var liksom in i det sista så var det bråk, helt enkelt. Så här är en satirtecknare. Tolgfors från Värmland, så det ska, jag försöker inte... Han säger, I know how you feel, my children are victims of the media drive, you know. Och det här är ju liksom när man... Det är ju väldigt, det är roligt det här, men det är också väldigt viktigt när man får, när en nyhet börjar nå de här arenorna liksom, då får man ett, då blir det ett större tryck. Då, det är det som händer. Men liksom några, om man ska sammanfatta några slutsatser som vi märkte, det var ju att det hade varit nästan omöjligt att vara själv och göra den här historien. För vissa dagar när det liksom blev så otroligt mycket uppmärksamhet och det blev internationell uppmärksamhet och NRK ringde och andra och så här, att en av oss nästan dagligen, alltså ägnade nästan heltid åt att vara med i intervjuer och sådär. Vi tyckte att det var viktigt och vi hjälpte kollegor och hjälpte dem med dokument och hjälpte dem med vinklar och så här, för att vi insåg att vi kommer liksom inte att fixa det här själv. Om de lyckas med sin strategi att isolera oss och få alla andra journalister som skriver om det här att liksom leta andra egna vinklar som kanske blir de som regeringen planterar, då kommer vi att förlora det här. För det blev ju en kamp om dagordningen här egentligen. Så att, det var väl en lärdom. Och sen att vara öppna och transparenta. Vi beskrev liksom vår arbetsprocess på Twitter så folk kunde följa det. När vi gjort en råintervju så la vi ut den. Så att vi skapade så att säga en känsla som var sann också. Att vi har inget att dölja, utan det är några andra liksom mörkermän som håller på att intrigera i bakgrunden mycket mer än vad vi gör. Ja, att försöka skapa en lagkänsla med andra, med konkurrenterna. Liksom, att det är vi mot dem, inte vi mot varandra i det här fallet. Liksom. Och när de gjorde nyheter på saker som fanns i dokumenten så vi ut och liksom ringde eller mejlade. Gud vad bra, det var ju jättespännande det här. Och
här kan ni gå vidare på den här om ni vill det. Och gud vad bra, det här hade inte vi ens tänkt på, tror jag. Mm. Jag har sagt ibland fast vi hade sett det också, men att de bra så gick vidare. Jo, men det var nog för första gången jag har gjort det så att man faktiskt lägger ut, ger bort saker som vi skulle kunna gjort nyheter på själva. Och det, vissa saker, det handlade till exempel om att någon, man kunde se ett dokument att det var skickat från en hotmailadress. Och det hade vi ett hemligstämplat dokument från regeringskansliet. Det hade vi kunnat gjort en nyhet på, bedömde inte att vi hade plats att göra det. Och det var helt rätt, för DN, Dagens Nyheter, upptäckte det där och gjorde 3 helsidor 3 dagar i rad på det där, som en egen story. Och då går ju deras reportrar igång på det också. Och när de har börjat hitta egna nyheter, då är det ju deras historia också. Och när det är deras historia, då börjar de skydda den också och vill och kan på ett helt annat sätt kritisera och följa ministrarna. Mm. Och det här är en historia, det här som vi pratar om nu, det var i mars förra året. Den här historien lever ju fortfarande. Och så sent som förra veckan, då var statsminister Fredrik Reinfeldt i riksdagen, alltså alltinget, eller vad heter det, stortinget, där det pågår en stor utfrågning utav den här affären som har hållit på egentligen hela våren nu. Jag tror att han var den 12:e personen att förhöras där. Och Sten Tolgfors har fått ett nytt jobb. Han ska sälja vapen. Så att, ja, allt är som vanligt. Ja, ska vi ta lite frågor? Om det. Jag kan säga att den här första, där finns hela vår historia, alla miljarders inslag samlade. Mm. Hör du publicerat hur många redaktioner i SVT och i Sveriges Radio hade du snackat med? Vi hade snackat med 2 utanför Sveriges Radio. Vi hade snackat med SVT och Aftonbladet. Och i det här fallet så fungerade SVT jättebra. De gjorde stort på det. Aftonbladet fungerade jättedåligt. De gjorde minst av alla medier den dagen. Så där använde vi oss när vi fick nya dokument som vi publicerade sen. Då valde vi bort Aftonbladet och gav till deras konkurrent som slog på jättestort. Så att vi spelade ut dem lite mot varandra också för att få sådana exklusiva. För att när de gjorde det så skulle de göra rejält på det. Dere har jo jobbet 2 sammen. Jeg lurer på om dere alltid pleier å jobbe sammen, og om dere kan si noe mer om det var veldig viktig å være 2 når man får et sånt trykk mot seg. Mm. Jeg i alle fall forsøker at alltid jobbe tilsammans med noen nu for tiden. Da vil jeg jobbe, for at jeg opptäckte at når man gjør de her jobben og er ensam, jag går ner mig liksom och det hamnar ju någonstans efter ett tag så hamnar man så här gegga där man inte orkar ta sig upp riktigt och man gör det inte så bra som man kan. Sen i de här intervjusituationerna vi åker ofta på intervjuer tillsammans också. Och i de intervjusituationerna kan det vara ovärderligt att vara 2, speciellt när folk börjar ljuga, när man måste ställa om samma fråga flera gånger, för då kan den ena sitta och luta sig tillbaka, lyssna lite grann, fundera över ett annat ingångssätt. Man orkar tjata mycket längre. Och sen framförallt är att man kan hjälpa varandra att dra. Det kan ju bli jobbigt när man kan ju hamna i svackor. Och då kan, om jag känner mig trött, hängig, inte vill fortsätta, då kanske BG är så här, men det här är ju jättebra, kom igen, nu kör vi. Och då kan man hjälpas, växeldra lite så här. Och det där är, och sen att man har något att dela det med också. Men jag tror att vi gjorde ju som sagt mycket, alltså intervjuer och när vi åkte på olika saker, att vi gjorde det ihop. Och det kan man ju tänka att det inte kanske alltid är effektivast. Det kanske var bättre att någon hade suttit och gjort någonting annat. Men det gjorde att vi hela tiden kunde liksom processa och prata om det. Hur var det med den här intervjun och tror du på det här? Och det där var ju intressant, ska vi kolla det? Så att man hela tiden delar upplevelser så att man är med varandra. Så det tyckte jag var väldigt... väldigt bra. Hade du något mer? Nej, svarar vi på frågan eller? Ja. Ja. Så där. Vi har lärt oss nu att man. Kan dere si noe mer om kildene deres? Altså, jeg antar at dere hadde en typ kilde som ga dere disse dokumentene. Hvor sikre var dere på disse kildene? Vi
Vi kan inte säga så mycket. Vi har ju medvetet inte pratat om det här, för det har varit en polisutredning som har pågått i ett år som till slut la ner nu efter ett års tid, där de har försökt hitta våra källor. De hittade inte den eller dem. Vi hade väldigt mycket dokument som vi kunde verifiera att de var äkta. Så vi var väldigt, väldigt, väldigt säkra på att vi hade rätt. Jag har aldrig varit så säker på att jag har rätt någon gång. Men tyvärr, det skulle vara jätteroligt att beskriva processen, hur vi fått reda på allt det här, men det kan vi inte göra nu. Kanske. Det var ju liksom en intressant arbetsmetod som jag egentligen inte gjort så mycket, men det var mycket, alltså, först ringde vi såklart till folk och pratade med dem, men de inte ville prata så åkte vi hem till folk och alltså, och det här var inte för att konfrontera dem utan för att liksom få intervjuer, och det här gjorde vi, kunde åka hem till folk flera gånger, och till slut så någonstans så nöter man ju ner folk, och sen kan det ha hänt någonting från det första tillfället att ja, men nästa, när första gången personen säger nej, nästa gång kanske vi har gjort en intervju med någon annan som säger att ja, men det är ju han som har gjort det där, då måste vi säga, ja, men nu kanske det är mycket bättre för dig att prata med oss, annars kommer du att hamna i skiten. Så att man kan liksom spela ut folk mot varandra på det här sättet också, att ja, men det var också en lärdom det där, att folk som från början kanske inte är bra uppgiftslämnare kan bli det sen då, och så vidare. Men den här polisutredningen har kommit om det att någon har hittat hemliga dokument. Ja, ja. Precis. Opplevde dere på noe tidspunkt gjennom denne prosessen et press eller ubehageligheter fra myndighetenes side mot dere som personer eller telefonoppringninger eller den typen ting, eller at noen omtalte dere negativt, sånn drittpakker eller sånne ting? Var det en del av det dere opplevde? Ja, så inte, liksom inga så här fysiska obehagliga hot, men däremot så på olika sätt så försökte de ju prata skit om oss inför våra chefer, de sa att vi inte sökte ministrarna och många olika sådana saker som ju pågick under lång tid och som egentligen bara blev värre och värre också. Ja, det är väldigt mycket, de har testat väldigt många olika strategier. Det tydligaste var, det är väl det här att de försöker isolera, ringer till chefen och säger att de här killarna, de verkar inte, ni måste ni göra något åt dem. De verkar inte riktigt förstå hur man ska jobba. De har inte sökt ministern och sådär. Där jobbade vi super mycket med Twitter just för att kunna visa att vi verkligen hade gjort det. Att vi, så samtidigt som hon satt och ringde, någon pressekreterare sagt och ringde till våran chef och sa att vi inte sökt ministern, så kunde man ju följa på Twitter att vi sökte Eva Björling igen. Hon vill inte vara med. Sökte henne igen. Hon vill inte vara med. Så vi beskrev hela den, vi sökte dem traditionellt via telefon som vi bandade och via mail och sånt där, men även via Twitter så att folk kunde se det, och samtidigt så la vi ut deras svar på Twitter också, och där samtidigt, och det blev ju ganska på sätt liksom, gick lite baklås de här strategierna också, för samtidigt som de hävdade då att de inte blivit sökta så kunde, låg deras svar ute på Twitter, och folk började ju retweeta det där som galningar efter ett tag också. De hade ett sånt där RSS-flöde på utrikesdepartementets hemsida som egentligen skulle vara sån här skryt för ministrarna, men eftersom vi skrev in hennes namn där så låg det här och taggade, så det bara låg där och rullade i flera dagar, så slut såg de bort hela det där flödet. Vad är en fråga till där? Fick dere lov å jobbe uavbrutt med denne saken hele denne tiden i redaksjonen, eller måtte dere ta andre jobber innimellom? Vi jobbade så här, vi började på hösten, och då jobbade vi lite vid sidan av, då för att handla om att säkra upp materialet och så där. Men från att vi började jobba båda två runt årsskiftet där, då jobbade vi heltid med det i princip hela året, va? Ja. Ja, vi ska sluta nu, eller? Ja. Tack så mycket. Tack.